bara rusa ut med massa linor. Det gör det, ska bara släppa linan. Nej, du ska bara sträcka. Man ser här i vattnet så är det en rejäl hälleflundra. Ska vi se om vi kan zooma in på den. En riktigt stor, nu ska vi försöka få upp den här hälleflundran som säkert väger. Säkert väger. Som tur är har vi Johan med som expert. Det här är dramatiskt. Johan har nu kört sitt spjut i hälleflundran. Som ni ser så fiskar den rejält. Tur är jag och Johan ett spjut. Det är en riktigt rejäl fisk detta. Bra. Vänta, kan du inte ta en krok till huggkrok till då, Janne, när du ändå är igång där? Nu är den ju uppe, ta en. Så, för att annars så kan du hjälpa Johan att föra upp. Så ja, och så lyfter ni båda två nu killar. Ett, två, in med den i båten! William, du behöver inte vara panik, nu är det ingen fara. Titta in i kameran. William, titta in i kameran, du var ju sur för att du inte fick någon fisk tidigare. Men nu har du fått en fisk, eller hur? Va? Titta in i kameran, det är en rolig film det här. Lina har precis pajat, precis när vi fick över. Grattis killar, grattis! Jag vill inte ha så jävla mycket folk på båten. Så, akta lite grann då så man får se liksom hela... Dra fram den här båten då så vi får liksom ett bra footage här. Du måste skicka de där filmerna till mig sen. Ja, visst. Det här blir en riktigt bra film. Vi får lägga ut hela kampen på YouTube. Ja, här har vi den. Den är en... Ja, hur lång är den? Den är jättelång alltså. Okej, det var slämmigare den. Allt ska på YouTube. Och den kroken är... Den klarar maxlängd. Jag var så trött. Den är 1,30, 1,40 och sånt där. 1,40 lång. 140 centimeter. Jag var trött på fiskare. Är du nöjd? Nu kan du titta. Då ser vi här. 4/7, 41 kilo. Kvejten. Det var den vi såg alldeles nyss.